hjälpa teknologin. Förlåt, lite folk är ner så här. Att inget vill ta andra till tok eller vad man säger, för fan. Det vill jag. Ja, tandmossan. Jag får vara lite försiktig. Tack så mycket. Jag kommer ta in att jag äter min mat nu. Min lotta. Jag är inne på den sidan. Jag har beslutat att fortsätta. Va? Jag har beslutat att fortsätta. Det är för Victorias skull. Ja, precis. Och ta det. Tack mycket er. Det är de sitter med. Det är vad som sitter. Det går inget annat. Du är ens handledare. Kom. Ja, då. Inger! Det var, tack för Inger, det är dags att ära om det. Jag får sitta på dig, faktiskt. Sitter och tittar på din fina blomma? Va? Sitter och tittar på din fina blomma? Ni hade så många fina orkidéer. Jag tycker det är kul, för du ska också sköta själv. Faktiskt, jag måste göra. Vi ska också. Jag vill det, faktiskt. Jag vill inte sluta här. Det vill jag inte, för det är världens bästa, världens bästa praktik. Skål för det. Och skål för Inger. Som hon sa där, så var det just tidigare om det. Vi ska fortsätta som nu. Jag tänker nu. Då är det ju... Vi ska fortsätta nu. Vi ska ta nu. Och så tänker jag nu bara. Vi ska fortsätta att... Vi ska öppna upp Ekenäs kyrkan nästa termin. Ja, ungefär så. Vi ska väl göra det i alla fall. Det är om det faktiskt som hon sa där, att vi ska fortsätta med det, med Ekenäs kyrkan nästa år. Att vi ska göra det, hon sa också det. Det är om det till henne. Så jag tänker nu, vi ska fortsätta ha Ekenäs kyrkan nästa termin, missa den här vloggen. Faktiskt. Du har fått din sång eller? Ja, det är det. Som vi gjorde tisdags. Som sagt så, jag är väldigt glad över det. Jag älskar den här praktiken, faktiskt. Världens bästa praktik. Nästa vlogg är inte om det här, härifrån i alla fall. Nästa vlogg är något helt annat. Faktiskt. Det är oss val för att göra. Faktiskt. Eller ja, tvärtom egentligen. Så här. Vi och vad... Bästa Björn. Vem är det du pratar med? Jag tror det är en vlogg. Jag tror det är en vlogg, ja. Vlogg, ja. Är jag med på vloggen nu då? Ja. Bästa. Alltså. Var det ingen avgörande med i de här vloggarna? Men ni kan ju se. Ta om det. Va? Jag behöver inte vara med där. Så här, hon är med. Så här att om ni ser mer av Inge, jag går ännu mer också vad det är självklart. Men om ni ser av vloggarna härifrån, inte mer kyrkan, så har jag varit Inge varit med olika gånger. Men Inge har varit med två gånger på mina vloggar härifrån. Och den var rolig en gång här bakom mig här, med håret, så här en gång. Så har blivit också med den här damfrukosten en gång också, och då har hon med också. Så hon är känd redan. Du är kärd redan, Inger. Inger har berättat om dagfrågor en gång. Om, i min vlogg en gång härifrån. Då hon är kärd redan. Och följ henne på Facebook. Men...
Nästa gång så är de med hunden. Ja, och så vad jag att göra. Precis. Jag tänker nu. I söndags så kört Victoria plankstek. Med sin lilla vloggen. Eller ja, så här. Victoria sa nu. I söndags så käkade Victoria plankstek. Och han har fallat på 8. Med sin lilla vloggen. Det var sant och det gjorde jag. Om härifrån att göra. Alltså här, ja. Hon sa ingen sak förut. Hon är som sagt inte ännu där. Hon tror jag har läst på Facebook om det och sett hur goda grejerna bjuder på. Hon gick precis och hade lite halvlångt på. Jag borde täcka henne och så här. Hon är där vann. Precis. Och så måste jag vara också. Jag tror att det är filmen. Faktiskt. Victoria har en film som heter Barbie som var skön med sin drömde vloggen. Jag har också det. Det är så här, alla får med, så här, alla här får med vloggar. Jag behöver inte fråga dem. Det bara kan få ha mig vad de vill. De får med. Ingen redan kände jag. Vi ska få tårta idag. Ska jag göra tårta hemma? Där är hon. Vad är det då så? Sen är frågan, ska jag göra kakebröd eller ha julskinka? Det får vi höra. Samma smet. Jag tror att alla får med en fälla. Ja, mycket bättre. Men då tar vi julskinka och spädda oss eller någonting på dem. Och så köttbullar. Vad ska jag göra? Den där köttbullar med sallad. Det är ju persilja. Jag såg på gamla att du hade lagt en liten brin på. Det är ju bara för att det skulle vara lite ljudfint. Men det var inget på den roliga dagen på fyrkant jag tittade på. Det låg en liten brin där. Förut så var mitt jobb här. Persilja, men... Ja, men det var mitt jobb för helvete. Tills jag var här. Jag har kört det. Har vi grönkål nästa vecka? Ja, kan gå. Ja. Jag ser ju inte jag på hemma. Nej. Det kan sitta. Det blir alltså. Nej, men det är ju persilja. Både persilja och grönkål. Persilja har extra. Antingen blir persilja eller grönkål. Det var ju en annan sak. Så här, inte en med salat. Så det är det. Tror jag är säker om det är julis och det är julkrandades julgrej här vet jag inte. Jag vet inte om jag får, jag vet inte om det är nu eller om det är nästa vecka. Om det är sista gången som jag är här innan julen vill jag se. För ingen har koll på det. Är det min sille först då? Får du det för? Ja, det är inte. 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 Det är inte
Ja, jag visste väl det. Jag var nästa vecka, så är det sista gången jag är här. Precis. Jag har kommit och passat på att säga nu att jag fast djursmässor då, härifrån. Och så kommer jag tillbaka hit igen i vår och sen tillbaka hit igen. Och då är jag här nästa termin också, faktiskt. Så tur jag. Titta, är det roliga? Allt här är hembakat. Både Sevilla, och så är det någon till, och så är det Marianne, så är det några andra, och Helena, och Målika, och Inger, så har bakgrunden allt det här. Om det är mer av bakverken härifrån, så de här kollegorna här, berätta om det, för de bakar sakerna här. Så om ni vill se mer av mina kollegor, så glöm inte prenumerera. Min blogg. Så glöm inte det nu. Och på tal om det, jag måste säga också att Karina är tillbaka igen. Jag fröstes igen. Då hängde vi här med bara. Gärna. Hallå. Ja. Nej, vi har ju verkligen. Exakt. Maria säger det var fjärr. Det är någon som försöker ringa kanske. Så både om den här vloggen är om som jag sa. Och så ska jag också, att jag får ljus med snart nästa vecka. Nu på fredag nästa vecka så får vi till oss ljusmässor från Ekumenikyrkan. Och så ska jag också göra om Svalsjön, att jag har en fin om det. Får du berätta väl? Ska jag skjuta det för den? Jag är beredd att ta min telefon när hon ska ta den. Jag är beredd den här gången. Faktiskt. Just det, som du fick också Jag blir så trött på det. Men det är ingen som säger till henne. Det är ju det som är felet. Jag var Monica. Just det, förtalade jag. Nästa vecka ska jag rådra iväg till julasätt. Ja, just. Jag vet inte vad jag säger.
Så ser du till och så är det min matfrus och så ska jag till. Aj. Det är så först vill jag fika. Jag fick den från Harald, men jag fick ingenting. Igen. Faktiskt. Kissa. Inga och Björn har fast kyckling hemma. Det visade förut. Jag tror att jag får på bara en sak nu. Och så har vi en ille som äter huvudet av våra hönor. Det tycker vi inte om. Han tar en huvud varje dag. Igår tog han tuppens huvud, nu är han död. Exakt, som jag sa där. Jag ser faktiskt synd om dem faktiskt. Så, håll tummarna. Jag sa faktiskt be till Gud om det, att inte var sådär igen. Faktiskt, så glöm inte på det ner nu. Men som sagt så ska jag prova på om vi svarbar också som bor här i Haiti. Victoria har ett fadderbarn som heter Hodland. Vi sätter loggen. Men det var sant, jag har fast det. Och breven. Victoria har breven som heter... Gud, ursäkta. Jag ska också prova på att jag har breven också. Victoria har en breven som heter Sofia Rudhagen. Som ni sa det här gången nu. Så om du ser mer om mig. Om du ser mer om mig och Inger. Och Tindra. Eller mer. Så det är lugnt. Nu kan vi göra lugnt. Ja, det är jag ska äta upp det här bara. Jag har bollskakar på det. Nu var det just. Jag har fast det. Jag har med det. Jag ser en morskaka nu faktiskt. Jag ser en morskaka. Ja, det ska vi göra en morskaka. Sätt inga av det. Inget. Jag representerar redan med morskaka. Den här... Hon ser igen mig. Hon hör inte heller. Ingen. Hon hör inte. Nu sa jag till Knita. Kan du komma och hjälpa oss? Och nu fattar folk. Så har jag sagt det tidigare. Östgöna sådär. Så var jag. Ja. Hon hör inte. Så har jag blivit styrt. Att man kan hjälpa till dig. Gör det kanske här. Jag kan komma för att ringa, det är bara att ringa och säga det. Sen kan jag få smörgåsarna med jättefina. Ja, jag ska höra dig. Jag gör allt annat. Har du hört Daniel som sökt dig? Mr. Lund, du glömde följa nu. Och glöm inte vad jag sa nu, till jag nu. Så glöm inte att följa nu. Nu ska jag lägga ner min matlåda i min ryggsäck. Och ge den här till Björn. Fallat av den här butiken. Och så äter morgskaka nu. Då ses vi nästa vlogg. Vi ses och god jul.